Så känn att du sitter bekvämt med ryggen rak. Antingen i lätt meditationsställning eller på en stol. Ögonen är slutna. Och ta några långa djupa andetag. Andas in och känn att du får ner andetaget långt ner i magen. Magen expanderar och bröstkorgen expanderar. Och andas ut, känn att allting faller ner. Andas in igen. Och andas ut. Och låt sen andetaget sköta sig helt självt. Och bara följ med i den här guidade avslappningen. Så känn att uppmärksamheten dras mot toppen av huvudet. Och därifrån känner du en känsla av avspänning flöda genom kroppen, uppifrån och ner. Genom pannan, ögonlocken, kinderna och käkarna. Känner att du har ett litet mellanrum mellan tänderna så att käkarna slappnar av. Tungan, nacken och axlarna. Känner att axlarna släpper taget. Och armarna, överarmar och underarmar, händer, fingrar och handflator. Bara låt händerna vila någonstans där det känns bekvämt. Och känn bröstkorgen, magen. Ryggen, hela ryggraden. Varenda liten muskel i ryggen slappnar av. Och den här känslan av avspänning fortsätter sen ner genom höfterna. Baken. Så bara känn att du slappnar av. Och vidare ner genom benen, låren, knäna och knävecken. Smalbenen och vaderna. Och ner genom fötterna, anklarna. Ovansidan av fötterna och fotsulorna och tårna. Hela du slappnar av från topp till tå. Ansiktet är avspänt och mjukt. Axlarna fortfarande avspända. Andetaget är mjukt och lätt. Och känn sittbenen i kontakt med underlaget. Och känn kroppens tyngd. Som dras nedåt av tyngdkraften. Och det är som en känsla som att du bara släpper taget här nu en liten stund.
och bara är i den här sköna vilan. Där kropp och sinne får läkas och balanseras. Så sitt på det här viset en liten stund till och bara slappna av hela kroppen. Fortfarande med ögonen slutna. Och så var det dags att komma tillbaka till kroppen igen. Så ta ett långt djupt andetag in. Och andas ut. Och rör lite på fingrar och händer. Om du vill så kan du sträcka upp armarna och bara sträcka ut över kroppen. Och så kommer du ner med armarna igen och kommer tillbaka till rummet.